Hej allihopa och varmt välkommen till vår podd för att lära dig svenska. Jag heter Erik. Och jag heter Lina. Kul att du är med idag igen. Idag handlar det om en fråga som många av er har. Hur kan du tänka på svenska utan att översätta i huvudet först? Om du inte vill översätta varje ord längre är du helt rätt här. I det här avsnittet visar vi hur du kan tänka direkt på svenska. Idag ger vi dig enkla tips för vardagen. I slutet övar vi tillsammans korta meningar att säga med. Stanna alltså kvar till slutet. Innan vi börjar, kom ihåg det här. Om avsnittet hjälper dig, ge gärna en tumme upp och prenumerera på kanalen. Så kan du lära dig lite bättre svenska varje dag. Många känner igen känslan. Du förstår svenska, men du kan inte prata. Och det är helt normalt. Och för att tala svenska måste du börja tänka på svenska. Att tänka på svenska sker inte automatiskt. Det är en färdighet som du tränar steg för steg. Med rätt metod och tålamod kan alla lära sig det. Idag delar vi praktiska idéer som verkligen hjälper. Och först vill vi säga något mycket viktigt. Det har inget med intelligens eller talang att göra. Precis. Det är inget personligt problem, utan ett metodproblem. Många lär sig svenska genom att översätta allt ord för ord från sitt eget språk. Det gör talet långsamt och ofta frustrerande. Att tänka direkt på svenska är möjligt för alla. Och vi börjar med en enkel men viktig idé. Att tänka på svenska betyder inte att ha perfekta meningar i huvudet. Det betyder att tänka i enkla idéer. Barn lär sig inte ett språk med komplicerad grammatik heller. De tänker på enkla saker som jag vill ha vatten, jag är trött, det gillar jag. Och precis så kan du också lära dig svenska. Nu kommer vår första mycket hjälpsamma teknik. Använd svenska för att beskriva din vardag. Du behöver inte alltid prata med andra människor. Du kan också prata tyst med dig själv. Till exempel hemma, jag är i köket, jag är hungrig, jag ska äta. Det är enkla meningar, men de är mycket effektiva. Den här tekniken är viktig eftersom den kopplar svenska till ditt riktiga liv. Du lär dig inga ord utan sammanhang. Du använder svenska för att beskriva vad du ser och gör. Så skapas naturliga kopplingar i hjärnan. Och med tiden känns svenska allt mer bekant. Var inte rädd för att upprepa samma meningar ofta. Upprepning är inte dåligt, den är nödvändig. Hjärnan lär sig genom upprepning. Om du tänker eller säger liknande meningar varje dag stannar de automatiskt i huvudet. Utan stress och utan press. En annan mycket viktig sak är att acceptera fel. Många tänker inte på svenska eftersom de är rädda för fel. Ibland även i sina egna tankar. Men att göra fel är en helt normal del av lärandet. Du behöver inte tala perfekt för att tänka på svenska. Det handlar inte om att imponera på andra. Det handlar om att uttrycka dina tankar. Precis. Och därför är avslappning mycket viktig när du lär dig. Stress blockerar lärandet. När du är lugn flyter språket bättre. Om du alltså har en tanke på svenska som inte är helt korrekt, är det inget problem. Din hjärna övar just nu, och det är det viktigaste. Nu kommer vi till en annan, mycket hjälpsam teknik. Denna teknik kallas styrt tänkande. Då använder du enkla meningsstarter som du upprepar varje dag.
Till exempel kan du tänka idag känner jag mig trött. Eller du tänker, nu är jag hemma. Eller du säger till dig själv, jag behöver en paus. Dessa fasta satsmönster hjälper dig att tänka direkt på svenska. De fungerar som verktyg som du kan använda om och om igen. Du behöver inte hitta på en ny mening varje gång. Du tar en känd struktur och anpassar den till din situation. Så kan din hjärna steg för steg börja tänka automatiskt på svenska. En annan viktig punkt är tempot. Du behöver inte tänka snabbt. Det är helt okej att tänka långsamt på svenska. Med tiden blir du automatiskt snabbare. Det är viktigt att du övar regelbundet. 5 eller 10 minuter varje dag är bättre än ett långt pass bara en gång i månaden. Precis. Regelbundenhet är mycket viktig. Därför säger vi det igen. Om podden hjälper dig, ge gärna en tumme upp och prenumerera på kanalen. Att lära sig svenska är en process. Och vi följer dig på den här vägen. Nu talar vi om ett mycket typiskt misstag. Många tror att de måste lära sig väldigt många ord innan de kan tänka på svenska. Men det stämmer inte. Du kan tänka på svenska med ett enkelt ordförråd. Ofta är just de vanligaste orden de viktigaste. Det är bättre att kunna få ord bra än att kunna många ord ytligt. Med få, men viktiga ord kan du uttrycka många tankar. Särskilt med mycket vanliga verb. Till exempel med verben vara, ha, gå och göra. Om du använder de här verben varje dag blir din svenska steg för steg bättre. Det är också mycket viktigt att lyssna på svenska varje dag. Att lyssna hjälper hjärnan att vänja sig vid språkets rytm och melodi. Du behöver inte förstå allt. Det räcker att du bara lyssnar. Poddar, videor eller enkla samtal är mycket bra för detta. Att lyssna utan press är en mycket bra metod för att lära sig att tänka på svenska. Och här vill vi säga någonting viktigt. Översätt inte varje ord du hör. Om du inte förstår ett ord, lyssna ändå vidare. Ofta förstår man betydelsen senare genom sammanhanget. Hjärnan är mycket smart, men den behöver tid och tillit. En annan mycket bra teknik är att tänka i bilder och inte i ord. När du hör ordet kaffe, tänk inte på översättningen. Tänk på en kopp kaffe. På så sätt kopplas svenska direkt till en idé och inte till ditt modersmål. Den här tekniken är mycket effektiv. Det är som om du bygger en ny koppling i hjärnan. Svenska kopplas direkt till bilder och betydelser. Inte via översättning och sedan betydelse. Ju fler bilder du använder, desto naturligare känns ditt tänkande på svenska. Här vill vi påminna dig om något viktigt. Du behöver inte göra allt perfekt från första dagen. Att tänka på svenska är en process som tar tid. En dag märker du plötsligt att du tänker en mening utan att översätta. Det är en mycket stor framgång. Gläds åt dessa små stunder. De visar att du gör verkliga framsteg. I nästa del pratar vi ännu mer om praktiska tekniker för vardagen. Även för dagar då du har lite tid. För att tänka på svenska är inget som man bara gör när man pluggar. Du kan enkelt lägga in det i din vardag. Till exempel när du promenerar, lagar mat eller väntar på bussen. Just i de stunderna börjar svenska kännas naturligt. Som en del av dig. Och det finns många fler idéer och strategier som kan hjälpa dig.
Som vi redan har sagt kan svenska bli en naturlig del av din vardag. Du behöver inte sitta med en bok hela tiden. Små stunder om dagen räcker för att träna ditt tänkande. Till exempel när du går på gatan. Du kan då tänka, jag går nu, jag ser människor, idag är det varmt. Det är väldigt enkla tankar. Men de är mycket effektiva. Ja, precis. Och det är något som många elever inte gör. Många väntar på det perfekta ögonblicket för att lära. Men det perfekta ögonblicket kommer ofta inte. Att tänka på svenska under dagen är riktig praktik. Det är inte klassiskt lärande med bok och penna. Det är aktiv användning av språket. Och just det behöver vi för att tänka på svenska utan stress. Nu pratar vi om en mycket stark teknik. Den kallas tänkblock. Idén är enkel. Du tänker inte ord för ord utan i små grupper av ord. Till exempel tänker du inte, jag går nu och äter. Du tänker direkt, jag går och äter. Det gör ditt tänkande mer flytande och naturligt. Svenska fungerar ofta med sådana fasta ordgrupper. Till exempel fraser som jag gillar, jag måste, jag vill lära eller det är viktigt. Dessa strukturer hör du varje dag. När din hjärna känner igen dessa tänkblock behöver du inte längre översätta. Du börjar tänka direkt på svenska. Därför är det så viktigt att höra dessa meningar ofta. När du hör en mening ofta lagrar hjärnan den som en enhet. Just därför rekommenderar vi att lyssna på poddar som denna regelbundet. Du lär dig inte bara enstaka ord. Du lär dig riktiga strukturer som människor använder i vardagen. Och om podden hjälper dig, ge gärna en tumme upp och prenumerera på kanalen. Så stöttar du vårt arbete och missar inga nya avsnitt. En annan mycket hjälpsam teknik är att ställa frågor i huvudet. Till exempel, vad gör jag just nu? Eller, vad vill jag äta? Eller, hur känner jag mig idag? Du behöver inte svara på frågorna med långa meningar. Ett kort ord eller en enkel mening räcker. Frågor aktiverar din hjärna. Du lyssnar inte bara, du tänker aktivt med. När du sedan svarar på svenska är det äkta tänkande på svenska. Till exempel med meningar som jag mår bra eller jag är hungrig. Det är verkliga framsteg. Många tror att man måste tänka på svenska hela tiden. Det är inte realistiskt i början. Det viktiga är att börja med korta stunder. 1 minut, 2 minuter eller 5 minuter räcker. Med tiden blir dessa stunder längre. Och precis så växer ditt tänkande på svenska steg för steg. Och jämför dig inte med andra som lär sig. Varje person lär sig i sin egen takt. Vissa behöver mer tid, andra mindre. Det är helt okej. Det viktiga är inte hastigheten, utan regelbundenheten. Att tänka lite på svenska varje dag är bättre än att inte öva alls. Nu pratar vi om något mycket viktigt, den inre rösten. Alla har en röst i huvudet. Den rösten talar normalt på modersmålet. Målet är att använda den inre rösten på svenska steg för steg. Det behöver inte vara helt på svenska direkt. Du kan börja med små delar. Till exempel, tänker du fortfarande delvis på ditt språk och använder redan ett svenskt ord. Det är inget fel, utan ett steg framåt.
Med tiden försvinner denna blandning av sig själv. Svenska får allt mer plats i ditt huvud. Det kallas en naturlig övergång. Kämpa inte mot dina tankar. Styr dem lugnt och tålmodigt. Om du tvingar dig själv skapar stress. Och stress blockerar lärandet. Nu kommer en annan mycket viktig punkt. Prata också svenska högt, även när du är ensam. Att tala högt aktiverar hjärnan på ett annat sätt än att bara tänka. Tänka och tala är inte samma sak. När du säger enkla meningar högt blir ditt tänkande snabbare. Du kan till exempel säga "Jag lär mig svenska nu" Eller den här podden är intressant. eller "Jag vill förbättra min svenska". Du behöver ingen perfekt accent för det. Det viktiga är att du använder språket. Och kom ihåg, ingen bedömer dig. Du övar för dig själv. Rädslan för fel är en av de största hindren. Här finns inga fel. Det finns bara övning. En annan viktig punkt är att minska översättningen i huvudet. När du hör ett svenskt ord, försök inte översätta direkt. Acceptera ordet som det är. Med tiden kommer betydelsen automatiskt. Till exempel ordet imorgon. Tänk inte på ordet på ditt språk. Tänk på dagen efter idag. Kanske på en bild eller en känsla. Det är att tänka på svenska. Nu pratar vi om rutiner. Rutiner är mycket bra för att tänka på svenska. De upprepas varje dag. Du kan ha fasta meningar för morgonen, jobbet och kvällen. På morgonen kan du tänka, jag går upp, jag gör mig i ordning, jag dricker kaffe. På kvällen kan du tänka, jag är trött, jag går och lägger mig. Imorgon jobbar jag. Dessa meningar upprepar sig. Och de stannar i huvudet. När de blir automatiska behöver du inte längre tänka på dem. De kommer bara. Det är stunden då svenskan blir naturlig. En annan viktig punkt är att acceptera tystnad. Ibland vet du inte vad du ska tänka på svenska. Det är helt okej. Tvinga dig inte. Hjärnan behöver pauser. Lärande sker också i vila. Sömn, avslappning och glädje i språket hör också till. Att lära sig svenska behöver inte vara en kamp. Det kan vara något behagligt. Och till slut påminner vi dig igen att prenumerera på kanalen och slå på notiserna. Så kan du gå den här vägen med oss steg för steg. Utan press och med metoder som verkligen hjälper. I nästa del pratar vi om hur känslor och personliga erfarenheter kan hjälpa dig att tänka på svenska. När du kopplar språket till känslor lär sig hjärnan mycket bättre. Svenska blir då inte bara ett skolämne. Det blir en del av dig. Det förklarar vi snart med tydliga och enkla exempel. Steg för steg. Som vi redan har sagt spelar känslor en mycket viktig roll i lärandet. När du kopplar svenska till dina egna känslor blir språket äkta och lättare att minnas. Det är annat att bara lära ett ord än att använda det för en personlig känsla. Precis. Om du är glad kan du tänka, jag är nöjd. Jag mår bra idag. Och om du är trött kan du tänka, jag är trött. Jag behöver en paus. Det är inte bara ord, det är riktiga stunder ur ditt liv. När du använder svenska för att tänka på ditt liv märker hjärnan att språket är nyttigt. Svenska är då inte längre bara ett skolämne. Det blir ett verktyg för tanke och känsla.
Det förändrar tydligt sättet du lär dig på. Nu vill vi rekommendera något mycket enkelt men mycket effektivt. Den mentala dagboken på svenska. Du behöver inte skriva ner något för det. I slutet av dagen kan du bara tänka på 3 saker du har gjort. Till exempel, idag har jag arbetat. Idag har jag lärt mig svenska. Idag har jag pratat med en vän. Denna övning är mycket bra eftersom du då tänker naturligt på dåtid och nutid. Du behöver inga svåra tempus för det. Använd bara det du redan kan. Med tiden vänjer sig ditt huvud vid att tänka på svenska i olika stunder. Det är också mycket viktigt att använda svenska när du har negativa känslor. Om du är nervös kan du tänka: jag är nervös. Jag känner mig inte lugn. Om du är frustrerad kan du tänka: jag är frustrerad, men jag fortsätter att lära mig. Språk är inte bara för fina stunder. Det är för hela livet. Om du använder svenska även i svåra stunder blir det en del av dig. En annan hjälpsam teknik är att prata högt med dig själv. Du kan göra det framför spegeln. Det känns kanske konstigt i början, men det fungerar mycket bra. Du kan säga enkla meningar. Till exempel: hej, hur mår du idag? Eller, idag övar du svenska. Eller, du gör det bra. När du hör dig själv prata svenska växer ditt självförtroende. Självförtroende är mycket viktigt för att tänka på svenska utan rädsla. Ditt uttal behöver inte vara perfekt. Viktigt är att du uttrycker dig. Kom ihåg, ingen bedömer dig. Du övar för dig själv. Rädsla för fel är en av de största fienderna i lärandet. Här finns inga fel. Det finns bara övning. Nu pratar vi om historier. Hjärnan älskar historier. Du kan bygga små historier i huvudet. De behöver inte vara långa. Till exempel, en person går längs gatan. Hen är hungrig. Hen går in på ett café. Sådana små historier hjälper hjärnan att tänka i händelseförlopp. Inte bara i enstaka ord. Det är mycket viktigt för flytande tänkande. 3 eller 4 meningar räcker helt. Du kan använda din fantasi. Historierna behöver inte vara verkliga. De kan vara enkla, roliga eller även lite konstiga. Viktigt är bara att ditt huvud använder svenska. En annan viktig punkt är att acceptera svåra dagar. Det finns dagar då svenskan känns lätt. Och det finns dagar då allt känns svårt. Det är helt normalt. Det betyder inte att du blir sämre. Framsteg går inte i en rak linje. Det finns steg framåt och små pauser. Viktigt är att du inte slutar. Även på svåra dagar räcker det att kort lyssna på svenska eller tänka en mening. Nu vill vi påminna er om något viktigt. Du behöver inte tänka på svenska hela dagen för att bli bättre. Även små, bra stunder gör med tiden stor skillnad. Därför är det så viktigt att ha en positiv relation till språket. Se inte svenska som ett måste, Se det som ett verktyg. som en möjlighet att uttrycka dig, förstå andra människor och lära känna nya kulturer. Det hjälper också mycket att koppla svenska till saker du gillar. Om du gillar att laga mat, tänk på svenska när du lagar mat. Om du gillar att promenera, beskriv i tanken vad du ser. Så blir svenska en del av din vardag. Det är då inte längre övning, utan erfarenhet. Det hjälper mycket att tänka på svenska utan ansträngning.
En annan enkel men mycket effektiv teknik är att ändra små tankevanor. När du tittar på klockan kan du tänka klockan är 3, det är tidigt, det är sent. Eller när du ser vädret kan du tänka det är kallt, det är varmt, himlen är grå. Det är korta meningar. Men de tränar ditt tänkande varje dag. Och kom alltid ihåg, tålamod är mycket viktigt. Sätt inte orealistiska mål. Du behöver inte tänka som en modersmålstalare. Du behöver kunna tänka klart och praktiskt. Om podden hjälper dig, ge den gärna en tumme upp och prenumerera på kanalen. Det hjälper oss att skapa mer innehåll för de som lär sig svenska. I nästa avsnitt sammanför vi alla dessa tekniker. Vi pratar om hur du behåller detta tänkande på lång sikt. Utan press och utan stress. För att tänka på svenska är inget trick. Det är en vana. Och vanor skapas steg för steg. Viktigt är inte perfektion. Viktigt är kontinuitet. Många människor börjar mycket motiverade och tappar sedan energin. Det händer när man vill se resultat för snabbt. Hjärnan behöver tid. Att tänka på svenska är som muskelträning. Om du övar lite varje dag blir denna muskel starkare. Därför rekommenderar vi ett mycket enkelt system. Till exempel tänka på svenska 5 minuter varje dag. 5 minuter är genomförbart och realistiskt. Dessa 5 minuter kan vara på morgonen, kvällen eller på väg någonstans. Du behöver ingen speciell plats. Du behöver bara ett medvetet beslut. En annan viktig punkt är att se dina framsteg på rätt sätt. Framsteg syns ofta först i huvudet. En dag märker du att en mening bara finns där. Utan översättning. Det är ett stort steg. Även om det bara är en liten mening. Dessa stunder visar att din hjärna förändras. Även om du inte märker det varje dag fortsätter processen. Var tålmodig med dig själv. Det finns dagar med lite energi. På dessa dagar är det okej att göra mindre. Att bara lyssna är också lärande. Lär dig att vara vänlig mot dig själv. Språkinlärning är mänskligt. Känslor, motivation och energi växlar. Det är normalt. För att hålla ut på lång sikt är glädje mycket viktigt. Om du bara tänker på målet blir du frustrerad. Om du njuter av vägen blir svenska en del av ditt liv. Gläd dig åt små framgångar. Till exempel när du förstår en mening i en serie. Eller när du känner igen ett ord i en låt. Eller när du har en enkel tanke på svenska. Det är verkliga framgångar. Det hjälper också mycket att omge dig med svenska. Ställ in mobilen på svenska. Följ svenska konton. Lyssna på svensk musik. På så sätt blir svenska bekant. Och när något är bekant tänker man lättare på det. Till sist vill vi säga något viktigt. Du behöver inte ersätta ditt modersmål. Svenska är ingen fiende till ditt språk. Det är en extra färdighet. Med tiden får svenskan sin egen plats i ditt huvud. Och det är något mycket starkt. Innan vi avslutar vill vi påminna dig igen att prenumerera på kanalen. Och att slå på aviseringarna. Då missar du inga nya avsnitt. Vi fortsätter att prata om praktiska metoder, riktigt ordförråd och enkla sätt att lära dig bättre svenska. Avslutningsvis vill vi säga något helt klart. Du kan tänka på svenska. Din ålder, din nivå
eller din erfarenhet spelar ingen roll. Med övning, tålamod och bra metoder är det möjligt. Lita på processen. Använd svenska lite varje dag. Var vänlig mot dig själv. Och kom ihåg, varje liten tanke på svenska räknas. Stort tack för att du lyssnade idag. Vi hoppas att det här avsnittet har hjälpt och motiverat dig. Till nästa avsnitt. Vi ses snart och lycka till vidare med svenskan.